Vem bestämmer egentligen vad vid Lunds universitet? Det är kanske någonting du har funderat över och som inte är helt självklart. Men det ska jag förklara för dig idag. Jag heter Karin Ekborg Persson och är biträdande förvaltningschef vid Lunds universitet. Till att börja med behöver man förstå att Lunds universitet är en statlig myndighet. Det innebär att vi styrs av regeringens lagar och förordningar. Det är regeringen som bland annat tillsätter vår myndighetschef, det vill säga rektor, beslutar om hur mycket pengar vi får varje år till utbildning och forskning i form av anslag, beslutar om hur många studenter vi ska utbilda, beslutar om våra återrapporteringskrav. Universitetets övergripande uppdrag framgår i högskolelagen. Där står det bland annat att vi ska utbilda, forska och samverka, eller som vi i vanliga fall brukar kalla för tredje uppgiften. Nu går vi över och tittar på hur organisation och styrning fungerar vid Lunds universitet. Universitetets högsta beslutande instans är universitetsstyrelsen. Styrelsen delegerar till rektor att besluta i frågor som rör den löpande verksamheten. Rektor har alltid en ställföreträdande som kallas prorektor. Eftersom Lunds universitet har en omfattande verksamhet har rektor också utsett ett antal vicerektorer med särskilda ansvarsområden. Till sitt stöd har rektor också en förvaltningschef som är chef över den universitetsgemensamma förvaltningen med alla centrala stödfunktioner. Rektor, prorektor, vicerektorer och förvaltningschefen samt LUS, Lunds universitets studentkårer, utgör tillsammans universitetsledningen. Lunds universitet är indelat i 9 fakulteter som var och en leds av en dekan. Dekanerna rapporterar direkt till rektor. Varannan vecka träffas dekaner och universitetsledning i rektors ledningsråd för att diskutera övergripande frågor som rör forskning, utbildning och samverkan. Under universitetsledningen finns 3 nämnder som har i uppdrag att bereda och ibland besluta i frågor inom sitt ansvarsområde. Dessa är utbildningsnämnden, forskningsnämnden och forskarutbildningsnämnden. Utöver fakulteterna finns även ett antal andra verksamheter inom organisationen, som till exempel Lunds universitetsbibliotek, Max 4 och universitetets kulturverksamheter. Cheferna för dessa verksamheter rapporterar också till rektor och ingår i rektors ledningsråd tillsammans med dekanerna. Universitetet är en styrelsemyndighet och leds av en universitetsstyrelse. Universitetsstyrelsen är Lunds universitet högsta beslutande organ och har 15 ledamöter. Det är rektor, det är 8 externa allmänrepresentanter, det är 3 lärarrepresentanter och 3 studenter. Mandatperioden för styrelsen är 3 år. För studenterna ligger mandatperioden på 1 år. Styrelsen delegerar sedan viss beslutanderätt till rektor som delegerar vidare till fakulteternas chefer, dekanerna som i sin tur delegerar vidare till institutionscheferna, prefekterna. Universitetsstyrelsen beslutar i övergripande frågor som till exempel rapporter till departementet, ekonomisk uppföljning och resursfördelning. Rektor väljs av universitetet via universitetskollegiet men förordnas av regeringen och har till hjälp en prorektor som också är ställföreträdande rektor. Nuvarande rektor Erik Renström och prorektor Lena Eskilsson har en mandatperiod på 6 år som sträcker sig fram till 2026. Rektor leder den löpande verksamheten och tar initiativ till förnyelse och förändring genom olika utvecklingsprojekt, utredningar och handlingsplaner. Rektor väljer själv sina vicerektorer. Han har 5 stycken till sin hjälp just nu med olika ansvarsområden. De arbetar 75% av sin tid. Ann-Kristin Wallengren är vicerektor för utbildning och kultur. Jimmy Kristensson är vicerektor för kommunikation, kurage och karaktär. Kristina Eneroth är vicerektor för samverkan och internationella frågor. Per Mikvits är vicerektor för forskning, hållbarhet och campusutveckling. Viktor Övall är vicerektor för forskningsinfrastruktur, digitalisering och forskarutbildning. Rektor har också en förvaltningschef till sin hjälp som leder den gemensamma förvaltningen. Hon ser till att vi lever efter lagar och regler, att vi har kontroll över ekonomin och att vi har ett ändamålsenligt stöd. Idag innehas rollen som förvaltningschef av Susanne Kristensson. Stödverksamheten finns på 3-4 nivåer och beskrivs i den här organisationsskissen. Förvaltningschefen rapporterar till rektor och leder förvaltningen med hjälp av 11 sektionschefer, 2 stabschefer och 1 enhetschef. Fakulteternas dekaner får stöd av respektive fakultetskansli som leds av kanslicheferna. På institutionsnivån ges administrativt stöd av institutionsadministrationen. Förvaltningschefen träffar sina underchefer varannan vecka i ett möte som benämns GFLG, vilket står för Gemensamma förvaltningens ledningsgrupp.
Varannan vecka träffas denna grupp och kanslicheferna i UFLG, universitetsförvaltningens ledningsgrupp. Universitetet har ett kollegialt akademiskt ledarskap med en stark decentralisering av beslutsfattandet. Fakultetsstyrelser och dekaner beslutar till exempel om den interna organisationen, den lokala stödverksamheten och resursfördelningen på sin fakultet. De har också ett samlat ansvar för utbildning, forskning och samverkan inom sin fakultet. Fakulteterna delegerar sedan till institutionsledningarna. Institutionsledningen består av institutionsstyrelse och prefekt. Prefekten sitter på 3 år och har ibland även en administrativ chef och en biträdande prefekt till sin hjälp. Institutionerna beslutar till exempel om den lokala stödverksamheten, resursfördelningen inom sin institution och en mängd olika frågor i den löpande verksamheten. För att sammanfatta kan vi då säga att universitetet är en myndighet där universitetsstyrelsen är den högsta beslutande instansen. Universitetsstyrelsen delegerar till rektor att besluta i frågor som rör den löpande verksamheten. Till sin hjälp med detta har rektor stöd av prorektor och 5 vicerektorer samt en förvaltningschef som är chef över den universitetsgemensamma stödfunktionerna. Rektor delegerar sedan vidare till dekanerna som är de högsta cheferna på fakulteterna, och dekanerna i sin tur delegerar vidare till prefekterna som är institutionernas chefer. Så ser alltså beslutsvägarna ut inom Lunds universitet. Vill man veta mer så kan man läsa i arbetsordningen som finns i regelverket på medarbetarwebben.